Ursäkta att jag stör. Jag såg på flashen i morse att ni sökte den här killen. Vadå, känner du igen honom? Ja, alltså vi blev larmade till en bank i Norberg och det var en bankrånare som hade blivit dödad i samband med ett rånförsök. Och det... När gick rånet? 29 augusti. Det är dagen efter. Och han var inblandad? Ja, det var han som blev dödad.